Hallå tjejer! Hej! Hej. Jag kommer från Ginis här. Jag filmar lite på er just nu, är det okej eller? Ja. Kan ni inte sjunga upp lite? Sjunga någonting? Tack så mycket, lycka till nu. Tack. Hallå tjejer. Hej, jag kommer från Ginit här, lokaltidning. Kan inte ni sjunga lite för oss här i kön? Bra jobbat hörni. Lycka till idag sen. Tack så mycket. Vi går vidare här. Har vi någon kille som skulle sjunga lite för oss här kanske? Ska du vara med i körslaget? Ja, jag hade tänkt att försöka det. Vad härligt. Jag kommer från Ginit. Jag håller och filmar dig lite just nu här. Trevligt. Kan inte du bara sjunga upp lite för oss här? Du, sjung vad du vill. Kanske, ja, ta något som du känner för. Tommy used to work on the docks. Union's been on strike and he's down on his luck. It's tough, so tough. Det där lät jättebra. Tack så mycket. Bra. Vad heter du? Var kommer du ifrån? Roger Pettersson från Tapa. Tapa. Ja. Då önskar vi dig lycka till. Tack så mycket. Hej då. Vi går vidare här och det är jättemycket folk på plats här för audition. Mycket stora gäng. Här har vi ett gäng här som ska vara med på audition. Ja. Jag kommer från Ginit här, jag filmar lite just nu här. Okay. Skulle inte ni kunna sjunga någonting för oss eller? Va? Kan ni inte sjunga upp lite grann? Är någon som vill sjunga upp lite? Nej. Jo, det ska jag. Men berätta då, varför vill ni vara med i körslaget? Vad säger du? Kul grej. Mm. Har du kollat på körslaget mycket förut? Nej, bara någon gång så. Okej. Okay. Ja, hur många är det här som ska vara med i audition då? Av er som står här? Okej, okay. ni är flera stycken man ord. Ja. Ja. Men lycka till allihopa. Ja, hej då. Hallå där, hej. Ja. Nu filmar jag lite för dig här. Vad heter du? Hampus Stenberg. Hej Hampus. Hej. Du, kan inte du bara sjunga en liten tröd i luft för oss här? Nej. Nej. Du sparar rösten till sen kanske. Ja exakt, du måste ha lite power. Ja, du gör så och vi ses sen. Ja. Hej då. Tja. Står där, kul.